Just nu så sitter jag på en fantastisk naturtomt bara ett stenkast ifrån Mälaren. Och här valde man att bygga ett minimalistiskt ladhus med stående panel och stora ljusinsläpp. Och det var också det enda som jag möttes av när jag kom till platsen första gången. Då stod det ett ensamt hus här på en ängsyta. Och tomten som sådan var helt platt, så att vi hade egentligen ingenting att basera vår trädgård på. Utan vi behövde skapa våra egna trädgårdsrum utifrån huset och den enda huskroppen som fanns på tomten. Och när man kommer till en helt platt yta på det här sättet utan någonting att basera trädgården på, så är det ganska utmanande för mig som trädgårdsdesigner. Det var väldigt viktigt för oss att skapa en ombonad känsla för de som bor här. Att när man kommer åkandes med bilen, att det ska kännas som ett hem, det ska vara hemtrevligt att komma till platsen. Och därför så la vi väldigt mycket energi på just entréområdet på framsidan av huset. Så entréområdet består egentligen av två typer av markmaterial. Det är grus och det är ett kavala-skiffer som omsluts av relativt stora planteringsytor som man kan ta sig emellan. Men det egentliga smycket på platsen på framsidan, det är pergolan som omsluter platsen, som gör att vi skapar ett rum mellan de två byggnaderna. Den här pergolan är sammansvetsad av fyrkantsrör som får rosta med tiden och som också kan fungera som ett växtstöd där man har planterat klätterväxter som så småningom tar sig upp. Den här stenläggningen som består av kavala-skiffer, den leder oss hela vägen in till entrén som sen möter ett trädäck som sen omsluter hela huset. Och på det sättet får vi också huset att landa på platsen, att man har en gradient eller en lugnare övergång ut mot trädgården tack vare trädäcket till exempel, men också med hjälp av pergolan som skapar ett rum, en mjukare övergång ut från huset ut i trädgården. I de hem där man använder sig av ved för att elda så tycker jag det är intressant att använda sig av veden som en inredningsdetalj i trädgården. Och det gjorde vi just också här, att på baksidan av garaget så har vi valt att ha vedförvaringen där, men som också är ganska rejält tilltagen. Planteringarna på framsidan består till största del av gräs, men också väldigt mycket torktåligt material som lammöron och steppsalvia till exempel. Och just att använda sig av prydnadsgräs gör att vi skapar en intressant trädgård som byter lite skepnad längre in på säsongen. Att på sensommaren så just når de här glans miscanthus och tuvrör sitt esse och visar sitt bästa jag senare på säsongen. På den här tomten som är så pass stor så har vi försökt att optimera sittplatserna så mycket som möjligt. Att möjligheten för umgänge och sociala sammanhang optimeras. Som på den södra gaveln till exempel har vi placerat den första uteplatsen med några loungestolar. Och sen när vi kommer runt på baksidan så har vi egentligen hela sidan på huset som vetter ut mot vattnet. Här har vi försökt optimera ytorna så mycket som bara går och har samlat de sociala delarna på ett och samma ställe. Så vi har en matdel, vi har loungedel, vi har poolområde och utespa och så vidare. Sen vill vi lätt komma ut i trädgården från huset. Så vi har de skjutdörrarna på huset och sen ganska snart inpå så kommer det stora trapppartier då, som leder oss ut mot poolområdet. Och det här skapar en väldigt inbjudande känsla till trädgården och en öppenhet som är ganska tilltalande. Poolområdet och uteplatserna på baksidan omsluts av olika element. Dels är det en större planteringsyta som innehåller waldsteinia och tuvrör bland annat. Men sen så har vi också en pergola som inte är allt för stängd, utan man ska fortfarande ha en öppenhet på platsen.
Vår huvudsakliga uppgift på den här tomten var att få huset att landa på platsen. Någonstans hade huset bara landat i den här ängsytan. Så vi behövde skapa mjuka övergångar och sätta huset i ett sammanhang. Trädgården ska egentligen aldrig vara helt fristående och landa från ingenstans, utan här måste vi samspela med huset och tjäna huset i vår gestaltning. Sen på sikt i sådana här områden så kan de alltid bebyggas. Och då kan det vara viktigt att försöka få till en häck längs med tomtgräns redan nu så att den kan ta sig och bli stor med åren. Så att man får sin privata sfär och sin egna trädgård utan för mycket insyn.